det är hårt alltså. Det är tufft och man ska vara bra tidigt och man ska slås ut tidigt och man ska börja träna hårt tidigt. Och man slår ut barn i en ålder där man inte är helt säker på vem i slutändan kommer att bli bra. Man chansar helt enkelt tidigt och man håller varandra lite bakom ryggen. Det är polare som är tränare och man ställer upp för varandras barn och man tar ut spelare på de premisserna också. Det är ett ganska obehagligt delar av, inte allt. Det finns ungdomsverksamhet som fungerar helt prickfritt också, så alla ska ju inte ta åt sig. Men det är ett ganska obehagligt klimat i ungdomsidrotten idag, tycker jag.